Hej, jag heter Magnus Persson Atlevi. Jag är här på hemmaklubben Lunds Akademiska Golfklubb. Jag har ett bunkertips här idag som jag vill dela med er. Jag har märkt att de flesta spelare och nybörjare som jag har här har problem att träffa på rätt plats i bunkern. För vi får bästa resultat så behöver vi träffa 5 cm innan bollen. Och jag har ju dragit en linje här som ni har säkert alla fått uppleva. Men problemet är att kunna träffa den här linjen konstant. Det jag vill att ni ska göra det är att vinkla ut den här vänsterfoten 45-60 grader. Och det är för att vi ska kunna lättare kunna rotera genom och framåt. Och därmed får vi också fram vikten enklare. Som gör att vi kommer kunna träffa bollen här istället för att i vanliga fall stå normalt med rakt med fötterna och sen svingar vi och sen tar stopp här och så går vi i alldeles för tidigt. Så vi har vinkeln här, 45-60 grader. Lite vikt på det främre benet som vi har under hela tiden. Vrider upp och härifrån nu kan vi rotera igenom och gå i och framåt och fullfölja bunkerslaget. Det kan se ut så här. Då ser ni att jag fullföljer mycket lättare för att jag har vinklat ut den här foten för att vår knä och höftled är inte anpassad för golfsvingen. Så därför måste vi hjälpa oss själva att vrida igenom. Och ni kan se här att jag lyckades ganska bra här. Träffa linjen perfekt. Fick det här stekta ägget som vi alla tränar på. Lycka till med detta tipset. Vill ni veta mer så finns jag på golflektioner.se eller här på Lunds Akademiska Golfklubb. Tack så mycket.